Karl Forsman, du är årets manliga idrottare här på Parasportgalan 2017. Hur känns det? Jo, men klassiska frågan. Det känns ju superbra. Det var ju som sagt, som jag sa tidigare, det enda jag inte kunde påverka. Det känns skönt att få en bekräftelse åt slut på 2016 på det mest positiva sättet. Och ladda om nu för att göra nya saker och nya framgångar 2017. När du fick höra ditt namn ropas upp, vad tänkte du då? Jag tänkte att nu är det bäst att knäppa kavajen och sträcka på sig och se lite snygg ut. Och trots att man känner sig ganska uppbunden i den här, så gäller det att se avslappnad och cool ut. Och det hoppas att jag lyckas bra med. Var det någonting du hade väntat dig att du skulle få det här priset? Jo, men så är det ju. Alltså, jag går alltid in med inställningen att jag ska lyckas med det jag håller på med. Inte alla saker i livet, men just simningen och det som jag lägger ner mycket tid på, det utgår från att jag ska lyckas med. Och har jag tagit Sveriges enda guld, tycker jag är rimligt att jag också vinner Sveriges manliga parasportare det priset. Så det utgår från. Mm. Vad skulle du säga att det betyder för dig? Det betyder ju ytterligare motivation, och det bästa som är här, det är att man kan få inspirera andra till att nå deras potential och bli den starkaste versionen av sig själv, som jag alltid säger. Det är det handlar om. Min starkaste version, det råkar vara den bästa som finns, så att därför vinner jag. Och när jag nu har inspirerat andra, då gäller det att ta till mig av det och som sagt bygga vidare på till 2017. Du säger inspirera andra. Hur vill du framställa dig själv gentemot andra idrottare? Framgångsrik, självsäker och framåt. Och det känner du att du är, eller? Absolut, det har jag väl bevisat. Så att det behöver jag, det är ingenting jag behöver övertyga andra om. Det är ju en subjektiv uppfattning som andra har. Och den uppfattningen jag har, det är att andra har den uppfattningen om mig. Sen så bryr jag mig inte vad folk tycker om mig ändå. Men jag hoppas att de ser det jag gör som något positivt. Kort, vad siktar du nu på i framtiden? Återigen, det blir ju nu, jag har ju ett silver från VM i Glasgow 2015, och jag vill ju byta ut det silvret mot ett guld nu i VM i Mexiko i oktober på hög höjd dessutom, så det blir en stor utmaning, men målet är att jag ska komma ner på lågland med guldet i handen. Då önskar vi dig lycka till med det och grattis till priset ikväll. Tack så jättemycket.